innerst inne vill. Och du luras in i tron att du inte räcker till om du inte följer normen som förväntas av dig. Men säg mig, vem är det egentligen som tjänar på ett hygglat sinne, som år efter år går i samma spår och gör så tills en dag då vi börjar se vart vi går, och strävan blir att börja finna nya mål. Och sen